Hej, mitt namn är Nina Katarina Karlsson och jag arbetar som kulturråd på Sveriges ambassad i Berlin. Det innebär att jag arbetar med att främja svensk kultur i Tyskland och då behöver jag dagligen använda det tyska språket. Utbytet mellan Tyskland och Sverige är ju enormt stort. Tyskland är vår viktigaste handelspartner, men såväl inom affärslivet som också inom kulturen så jobbar vi mycket med utbyte och därför behövs det människor som kan tyska. Det är brist på det. Ja, alltså tyskan har betytt otroligt mycket. Jag började med att läsa tyska på högstadiet, som många gjorde då. Och jag hade en väldigt bra lärare och då visade det sig att hon undervisade på språkresor på sommaren. Så jag gick hem till mina föräldrar och frågade om jag fick åka på språkresa till Bodensjön. Det fick jag och på den vägen är det. Sen efter studenten så började jag då plugga på internationella skolorna som då låg i München. Nu ligger de ju i Düsseldorf. Och det här var en sån här verkligt formativ upplevelse för mig som har präglat hela mitt liv. Efter den där höstterminen på internationella skolorna ville jag stanna i Tyskland. Men det här var ju på 80-talet. Tyskland var uppdelat i öst och väst. Och det var före Bologna-processen var påbörjad. Så det var inte speciellt lätt att läsa på ett utländskt universitet. Så att jag blev au pair och bodde i en tysk familj. Och läste tyska på kvällstid på Goethe-institut. Efter det så kom jag tillbaka till Göteborg 1989 och läste tyska på Göteborgs universitet. Och jag har alltid hamnat i olika sammanhang där Tyskland och tyska har varit viktigt. Jag jobbade på ett IT-företag som startade ett dotterbolag i Tyskland. Sedan jobbade jag på en reklambyrå som hade en stor kund i östra Tyskland. Och där på den tiden var det många som inte kunde engelska. Så då blev jag projektledare för den här kunden eftersom jag kunde tyska. Sen 2007 så började jag på skönlitterära översättarseminariet på Södertörns högskola och utbildade mig till översättare. Och sen dess så har jag översatt 8 böcker och 2 teaterpjäser och en hel del artiklar vid sidan av mina jobb inom kultursektorn. Så att tyskan har liksom präglat en stor del av mitt liv och hela tiden varit väldigt viktig. Jag har också översatt tyska postorderkataloger och jag har jobbat på Goethe-institut i Stockholm med att främja tysk kultur i Sverige. Och sen 2019 fick jag det här jobbet på ambassaden i Berlin. Och hela tiden har det varit nödvändigt för de här jobben att jag kunde tyska. Jag kan inte säga att jag har ett favoritord. Det finns många. Jag älskar tyskans förmåga att sätta ihop många långa sammansatta ord. Men under pandemin nu så har det dykt upp en hel del nya uttryck. Tyskland har ju varit mycket, mycket mer stängt än Sverige under hela pandemin. Och saker och ting har varit förbjudet. Till exempel Tanzlustbarkeiten. Det betyder ju dansförlustelser och det har varit strängt förbjudet. Men nu har Tyskland öppnat upp igen och nu kan man dansa och förlusta sig så mycket man vill.